Välkomna hit allihopa till detta välkomstparty. Jag tror fan hade blivit drygt på vad som helst hon hade tittat på jag. Så otroligt duktig. Fan vad fin du är, Fanny. Strukturerad. Driven. Du har träffat Andreas som har exakt samma egenskap. Fanny, jag visste direkt i samband med vår första dejt att här har jag träffat en helt fantastisk person. Vacker, rolig, snäll, omtänksam. Varje dag, men de istället kändes som minuter. Jag ville aldrig avsluta och komma till sak. Min bästa vän. När jag träffade dig så var det sista jag ville att ha något seriöst. Jag skulle precis gå in i en period då jag bara skulle fokusera på mig själv och på mina drömmar. How long will I love you? As long as stars are above. Men där stod du på Sveavägen i januarimörkret och jag visste sekunden jag såg dig att du var personen jag skulle dela resten av mitt liv med. Jag lovar att fira med dig i lycka, med andra ord när Chelsea vinner. Och trösta dig i sorg, med andra ord när Chelsea förlorar. Jag lovar att alltid finnas vid din sida, förutom när du går in på dormi. Så är du on your own. Förbered rosenbladen. You may kiss the bride.
jag tänker så här, jag är så otroligt övertygad om att när ni tänker tillbaka på den här dagen så är det inte bara Fanny som kommer tänka och referera till den här tillställningen som det bästa bröllopet i Båstad. Och framförallt så kommer du få en helt fantastisk medspelare. För en mer fantastisk medspelare är Fanny precis till dig. Now I promise you jag lovar att finnas där genom alla dina manliga förkylningar och fortsätta låtsas att det är mysigt att ha golfen på tvn. Men framför allt annat så lovar jag att älska dig för resten av mitt liv. Jag har, jag gör och jag kommer fortsätta välja dig för alltid. Älskar dig. Fanny, det finns ingen som är bättre än att höra din bubblande skratt när du kopplar till himlen var du tålen tillbara på grönbringar. Fanny är en fantastisk person med ett så stort hjärta och som lyfter Andreas till nya höjder. Fanny, du är så underbar och vi älskar dig av hela våra hjärtan. Välkommen till oss. Och avslutningsvis så vill jag återigen säga, jag älskar dig Fanny och lovar att jag alltid kommer att älska dig mer än något annat.